Erik Säve i rymden. Det var en gång en tisdag på ett tv-program som hette Partaj. På scenen stod ett paket, ett jättelitet paket. Helt plötsligt hoppade Erik Säve upp från det lilla paketet och började sjunga. När han var färdig så gick han till en bar och köpte en cola. Och då kom en mystisk gubbe och siktade med en pistol på Erik Säve. Men han missade och sköt i en pool. Mystiska gubben tog Erik Säve och slängde in honom i ett rymdskepp. Rymdskeppet startade. Mystiska gubben hade tippat fast en stol med ett silvertipp. Efter 100 mikrosekunder landade rymdskeppet på månen. På månen så spelade en fotbollsspelare hockey. Sen kom flera tusentals zombies och gjorde han till kung. Sen gick Erik Säve och skulle hämta något i rymdskeppet. Då kom en komet och krossade månen. Men Erik Säve... Nyheterna. Sorgligt nog klarar Erik Säve sig. Kolla, ett rymdskepp! Ser ut som Erik Säve! Oj, det kraschade! Bra nyheter! Erik Säve är död! Råd av... King Victor! Jakob den snygge! Sagan den coole!